Hej, om man skapar i 3 Studio Max ett föremål i 3D, då vill man skapa också någon slags studio för att skapa en bild på den produkt man bygger upp i 3 Studio Max. Jag tänkte visa hur bygger man liknande studio som ni ser just nu, med en bakgrund som är uppvikt, objekt som ligger i mitten och kanske två sådana softboxar som ligger på sidan om som belyser vår föremål. För att göra det, jag ser objekt i vänstra viewport, left viewport, så jag går dit för att jag tänkte skapa någon slags linje som kommer att bygga den uppvikta papper som man ser på bilden, alltså liknande föremål som ligger där. Fast jag kommer att skapa den med sådana raka linjer först. Så jag går till skapa-fliken där jag väljer line. Sen går jag till left viewport. Jag placerar mus nära konstruktionsplan på framsidan av objekt. Alltså jag sitter som åskådare här någonstans. Så jag tänkte skapa ganska lång papperduk som ligger i botten. Så jag klickar bara en gång så jag fäster en linje. Och sen trycker jag på shift för att jag vill skapa en horisontell linje. Så där. Och sen jag flyttar upp den till ganska hög höjd. Och sen högerklickar jag för att avsluta ritande. Så när man går till perspektiv viewport så ser man den linje som ligger i mitten. Jag stänger av visning och volymmarkering genom att gå till per view presets. Och sen i den andra fliken, det räcker bara att man avmarkerar selection bracket. Så försvinner de på i markerad viewport. Jag bör inte trycka på apply to all viewport. För att då applicerar man även inställningar för att visa istället en trådmodell på 4 viewports. Man kan se objekt med ytor. Okej. Så då ser du, den linjen ligger här. Den ligger i mitten för att alltid om man ritar en linje i left viewport den hamnar i mitten av konstruktionsplan. Så jag ser den uppifrån. Sen jag ser den framifrån. Och sen i perspektiv viewport. Nästa steg, jag modifierar lite grann linjen. För att jag vill ha en böjd linje. Då går jag till modifiera fliken. Där jag väljer vertex. Sen väljer jag på en gång egenskap filet. Som ni hittar där. Och sen flyttar jag mus på vertexen. Håller jag ned vänster musknappen. Och sen avrundar jag den. Jag gör ganska bra rejäl avrundning. För att jag vill skapa också i studio känslan att belysning som lägger sig på objekt skapar inga sådana konstiga skuggor i hörnet eller typ i kanten till objekt. Jag stänger av filet just nu med högerklick. Sen går jag tillbaka till min linje och sen väljer jag spline i submeny. Sen markerar man linje. Det är ganska viktigt att ge kommando till datorn att den där linjen som jag markerar kommer jag att modifiera. Jag tänkte skapa först den dubbla linjen med outline. På grund av det att när jag extrudar objekt, då vill jag skapa dubbla ytor på ett objekt. Så jag skapar den på utsidan. Ganska tunn dubbellinje. Och jag stänger av outline. Så den linjen ligger här. Sen jag går ifrån spline till linje. Den linjen kan jag flytta åt sidan. Så den ligger lite längre bort. Typ någonstans där. Så jag bestämmer att min skärm kan vara ganska lång från den sidan till den sidan. Så jag lägger från Modify List egenskap Extrude. Och sen beskriver jag i amount hur lång skärm vill jag skapa. Så jag tittar i Top Viewport och jag skapar ganska lång föremål som går till andra sidan. Ungefär som jag, så jag väljer 900 centimeter. Så det är 9 meters lång duk. Alltså man kan göra den kortare men jag vill undvika att man tittar inte på objekt i perspektiv viewport och ser man kanter till renderat föremål. Så jag pekar på föremålet och jag zoomar in på den. Jag stänger av visning av kanter nu. Så jag ser ett föremål som ligger där. Då har jag ganska bra bakgrund men den är färgad med påhittad färg. Sen man kan också justera lite grann höjd på objekt. Så jag lyfter upp den lite grann så att den nuddar lite grann min linje. Där. Perfekt. Så den står just nu här. Så oavsett om jag vrider min kamera så jag ser också
objekt som ligger på ganska lång bakgrund, så jag undviker sådana miss att man visar till exempel den högra eller den vänstra sidan eller typ uppsidan. Det är ganska viktigt att man fokuserar på ett föremål på det sättet. Nästa steg, om man vill fortsätta, då vill man också skapa lampor. Och eftersom vi växlade till renderare Arnold, då kan vi skapa Arnold-lampor. Det första som kan hända är att man släcker lampor först, för att nu i viewport fungerar en påhittad lampa om man framkallar en bild genom att välja Active Shade Mode. Så jag ser just en objekt i viewport. Och då kan man lyfta upp lite grann objekt så här. Då ser jag kan granska objekt. Och jag ser också att det finns en virtuell lampa som läser bakifrån kameran på objekt. Man ser också lite skuggor och lite reflektion på en yta. Men det finns inga texturer som ligger på ett objekt och det finns inga lampor. Men så fort jag väljer och skapar en lampa så den bilden kommer att släckas. Så jag går till skapa-fliken igen och sen väljer jag den tredje knappen med glödlampa på, lights. Sen man har en uppsättning av fotometriska lampor. Till dem återkommer jag lite senare i vår kurs. Men först och främst jag väljer Arnold-lampan. Och sen om man trycker på Arnold Light då aktiveras verktyget. Men det visas inte lampan nu. Så länge jag ritar inte lampan. Och jag vill rikta lampan mot objekt lite snett uppifrån från bägge sidor. Så jag börjar från den vänstra sidan. Så jag håller ner vänstra musknappen. Och sen medan man håller vänstra musknappen jag drar också en targetpunkt som jag försöker lägga under objekt här någonstans. Så jag riktar just nu min lampa mot ett föremål. Så jag ser att min bild är svart. Jag ser pågående rendering som försöker rendera bilden i realtid. Men lampan fungerar inte korrekt för att jag måste applicera vissa egenskaper på bilden. Den första egenskap som jag tänkte på det är att sätta på perspektiv viewport i 3 Studio Max en viss exposure kontroll, alltså exponeringskontroll som gör att man kan justera lite grann exponering så man kan skapa överexponerade, underexponerade eller rätt exponerade bilder. Det är samma funktion som man finner också i manuella inställningar till digitala kameror. För att göra det, man går till rendering och sen man öppnar exposure control som man finner där. Om man väntar ett tag med muspodden så ser man hur resulterar exposure control i bilden. Så man ser överexponerad bild och sen man ser justerad bild. Så exposure control gör ganska mycket jobb åt mig. Den första jag öppnar den och sen i mitten det står en sektion som heter exposure control och det står no exposure control. Så jag måste välja därifrån. Physical Camera Exposure Control. Den är faktiskt kopplad till en kamera. Men eftersom jag använder ingen kamera i viewport så jag använder bara perspektiv viewport. Men den kommer att fungera någorlunda bra. Så jag ser att det finns lite ljusare punkt som visas i objekt. Men det är inte slut med den. Jag måste justera också lampor. Så den första, jag flyttar lampor lite närmare objekt. Så jag ser på en gång att objektet är belyst med lite starkare lampan. Och jag har en lampa som liknar en softbox. Men när jag zoomar in på objekt i top viewport. När jag klickar på lampan. Så ser jag att det finns en rektangel som går runt en lampa. Och den rektangel lyser, alltså det finns en platt yta som lyser på min objekt. Den fungerar som följande softbox, fast den är mycket mindre. Alltså den softbox som jag använder tar en fjärdedel av hela softboxen som finns på bilden. Så jag måste skapa softboxen lite större. Och sen jag tänkte först att rikta den i top viewport mot ett föremål på det sättet. Så jag kan även rikta targetpunkt. Så jag justerar min objekt. Och sen jag går till inställningar för Arnold Light. Så jag går till Modify. Den första jag kollar upp det är Exposure Control i Intensity. Alltså det finns en sektion intensiteten som ligger på ettan som motsvarar ungefär 100%. Men exposure exponeringsvärde ligger på 8. Så jag väljer först
14 för att testa hur fungerar den då. Och den läser ganska starkt på ett objekt, så det finns två olika anledningar. Förmodligen softboxen ligger alldeles för nära objekt. Eller kanske exposure control är för stark. Så den första jag gör är att jag flyttar bakåt lite grann lampan, lite uppåt. Sådär. För att skapa fin belysning. Och sen jag riktar lampan lite grann mot mitt föremål framifrån. Så jag ser också på objekt ganska fina glänsade ytor. Man ser också de glänsade ytor på bakgrunden, men kom ihåg att jag har inte applicerat på objekt ett enda textur. Så de texturer är bara påhittade texturer och de är inte äkta. Så jag kommer att fixa det så småningom. Och sen eventuellt man kan justera exposure control. Så jag tittar i bilden och jag försöker skapa exposure control som motsvarar i alla fall den verkliga livet. Så ni måste bara testa sig fram, så jag väljer 13 just nu. Den är ganska okej. Nej, 14 var bättre i sådana fall. Den är mycket mer kontrastfull bild som jag skapar. Om jag skapade första lampan så jag går upp till mina inställningar för shape. Det står quad. Det betyder att det finns en rektangel. Storleken på rektangel kan man också beskriva med x och y. Så det finns quad x ligger på 24 cm, så jag kan öka upp den lite bättre. Det kan vara lite starkare. Jag väljer 70 från början. Och sen väljer jag också 70 på y. Så då har jag en rektangel som lyser. Och i och med att jag valde ganska bred format för softboxen, så alla strålar som går från softboxen mot objekt skapar väldigt mjuka fina skuggor på baksidan av objekt. Så ju närmare objekt desto skarpare skuggan, ju längre bort desto suddigare skuggan man har. Alltså man smetar skuggan. För att ljusstrålar, de träffar objekt från olika håll. Så att vissa studsar från en yta och går vidare till närliggande föremål. Vissa går runt, till exempel inte runt, men om man ritar en rak linje så den går åt det här hållet. Sen det finns belysning som går åt det här hållet i top viewport. Så att de korsar med varandra och sen på något sätt belyser också en skugga, så att skuggan är mycket mjukare. Då har jag lampan nummer 1 som är färdig nu. Jag tycker att den funkar jättebra nu. I vissa fall om man skapar lite större utrymme, då brukar man stänga av Normalize Energy. Men just nu gör jag inte det, för att jag har ju filter som fungerar. Den som jag valde i Exposure Control som justerar min bild hela tiden. Och sen nästa steg, jag skapar lampan nummer 2 som kan läsa från andra sidan. Så jag väljer och flyttar mus på Top Viewport. Man klickar på den plattan som binder samman X och Y. Sen jag trycker på Shift-tangent, jag håller in vänstra musknappen och drar en kopia av lampan till andra sidan. Jag kan även flytta bort lite grann den lampan. Så jag väljer Copy, och det betyder att jag vill inte skapa en lampa som har samma egenskap som den första. För att om man väljer instans så de två lampor hänger med varandra, så det räcker bara att jag byter en enda parameter på lampan nummer 1 eller 2, så byts den också på den andra lampan. Så jag väljer Copy. Sen då jag brukar också markera Always Visible in Viewport, och det betyder att när jag markerar en annan lampa så jag ser på den lampan där jag applicerade Enable Always Visible in Viewport, att då syns den platta hela tiden, även om jag avmarkerar lampan. Sen jag väljer också targetpunkt på lampan nummer 2 och sen flyttar den lite närmare, så jag tittar och komponerar belysning som motsvarar mina önskemål. Och det är ganska viktigt att man försöker laborera lite grann med lampor, för att man kan bestämma annorlunda höjd. Så man kollar upp hur höjden påverkar till exempel belysning. Jag tittar inte just nu på bakgrund för att den är lite fjäll. Sådär. Och då ser jag vill framkalla på framsidan på objekten väldigt fina avlångade studsade belysningar från mina två rektangulära softboxar. För att nu har jag en kurvatur, typ krökt yta på objekt, som gör att man trycker ihop de två lampor till två lysande stavar som jag ser på objekt. Men okej, nästa steg.
Om man vill till exempel, då kan man även justera lite grann styrkor på lampan. Så jag går till lampan nummer 2 och sen minskar jag lite grann på intensitet på exposure control. Jag väljer just 12 bara till den. Så jag ser min bild är lite mer intressant. Alltså det är inte alltid man använder samma styrkor på de två lampor. Det gör att man skapar obalans i bilden. Det är samma sak gäller också att ställa objekt till exempel i viewport. Man brukar inte ställa den i centrum för att det är inte så bra för ögat. Man brukar ställa den lite grann på den högra sidan i den nedersta delen av skärmen. För att mänskligt öga brukar vandra först till den sidan av bilden och sen man börjar läsa allt som finns i bilden. Så det är ganska viktigt att på något sätt fokusera på en gång på en produkt som ligger där. Kanske inte så jättemycket för att jag vill också, jag vill inte tappa bort de skuggor som finns på baksidan. Okej, nästa steg, om man är färdig med lampor, då börjar vi laborera lite grann med texturer. Det första jag ska lägga textur på bakgrund, så jag klickar bara på bakgrunden för att markera den. Den är markerad, det är linje nummer 2. Jag byter också namnet till den, så jag skriver screen. Och sen jag väljer namnet för objekt, så jag väljer istället line 01 för att jag började med linje nummer 1. Jag skriver bara vas eller vase. Då har jag 2 olika objekt som ligger i innehållsförteckningsrutan. Så jag klickar på skärmen för att markera den. Och den ska vara markerad i viewport också. Den är markerad. Sen jag flyttar med mus Active Shade Mode-rutan till högra sidan. Och sen öppnar jag Material Editor. Så i Material Editor kan man designa 2 olika material eller flera. Så allt beror på hur vill man jobba med textur för vasen. Så jag först och främst jag väljer olika typer av material. Så jag går till Arnold material och jag väljer standard surface. Den standardmaterial som följer med Arnold. Jag dubbelklickar på den och skriver också namnet screen på den. Så den kommer att fungera som bakgrund och sen man kan högerklicka på den och välja Assign Material to Selection. För att bakgrund är markerad, då kan jag lätt lägga den på. Och då ser jag på en gång hur färgerna påverkar också ljussättning i min scen. Så då ser jag att allt är lite överexponerat, men det kommer jag att justera lite senare. Det första som jag vill ta bort på den material, det är den glänsade ytan som ligger där. Och den kallas specular. Så man går till specular och sänker den i general till 0. Så skapar jag väldigt fin matt bakgrund. Och då har jag väldigt fina också belysningar som gör att bilden känns mer intressant. Okej, så innan jag fortsätter, jag stänger av Material Editor och jag ska försöka justera lite grann mina lampor för att de skulle inte lysa så jättestarkt. Så jag markerar lampa nummer 1 och jag justerar exponeringsvärde lite ner så jag ser även den andra skuggan. Alltså man måste bestämma, man måste typ bedöma det genom att klicka på varje lampa och titta i bilden hur starka lampor man vill skapa. Så att man har en väldigt bra kontrast i bilden och samtidigt man kan framhäva skuggor. Och man ser också hur fungerar ett föremål mot en bakgrund. Så bakgrunden är inte så starkt belyst med lampan. Eventuellt man kan också flytta bakgrunden. För att ibland det kan hända att den ligger alldeles för nära eller för långt bort från objekt. Så jag går till Top Viewport. Och sen jag kan flytta den bakåt så jag kan se hur fungerar den mycket bättre. Så vissa delar av bakgrund lägger sig i lite mörkare område för att alla de lampor belyser en viss område runt omkring, inte allt. Så jag ser att man skapar dessa väldigt intressanta belysningar på högra och vänstra sidan av objekt. Så där, det borde räcka nu. Och nästa steg, om jag är klar med en lampa så jag går till och den andra lampan också. Så jag går nu till att designa textur för vasen. För att göra det, jag aktiverar igen Material Editor. Och det finns olika sätt att jobba med material. Man kan använda standard surface som följer med Arnold. Men det finns också
olika typer av material som är kopplade till fysikaliska material, physical material. Så jag drar in den. Den vill jag förändra till någon slags material som liknar glas. Så för att göra det, först och främst markerar jag objekt. Jag ser att markering ligger på objekt där. Eventuellt man kan också titta på innehållsförteckningslistan att min vas är markerad. Man ser också namnet där uppe. Jag vill stå på säkra sidan så därför jag visar just nu att man måste kolla objekt. För att ibland när man jobbar med 3 Studio Max så man klickar på fel objekt och tilldelar material till fel geometrin. Så om den är markerad så jag lämnar Active Shade Mode lite grann åt sidan och jag går till Presets, malar. Därifrån väljer jag först material som heter Glass Solid Geometry. Och sen jag tilldelar material på objekt. Då ser jag omgående hur förändras min objekt. Det syns att den är transparent. Det finns också en del av Index of Refraction, alltså förvrängningsgrad som ligger på glaset. Den förvrängningsgrad som kallas Index of Refraction finns här uppe. Det finns en förkortning, Index of Refraction. Det finns en tabell också på nätet. Man kan hitta vilka föremål har vilka Index of Refraction, alltså brytningsgrad. Och de saker kan man applicera här genom att förändra siffran, så modifierar man också utseende för material som man lägger på objekt. Det enda som jag tänkte just nu visa att min objekt är ganska tunn. För att linjer som bygger upp objekt ligger ganska nära varandra. Så egentligen om man vill skapa lite tjockare ytan, då måste jag gå till min linje. Och jag zoomar in på linjen ifrån viewport faktiskt. Det är ganska lätt att göra det för att man kan visa direkt på skärmen hur modifierar man det. Så jag går till min linje och sen väljer jag vertex. Avmarkera och sen visa vertexer kan jag flytta in. Så där, jag flyttar dem in först. Sen modifierar jag varje vertex för sig för att de har egenskap bezier. Vissa kan göra det också för att jag bör inte ha så många vertexer på en linje. Då har jag större tjocklek på insidan. Sen när jag testar hur fungerar det så jag stänger Lathe och jag stänger linje och går till Lathe. Nu ser jag hur tjockleken påverkar utseende på min objekt. Det är samma sak kan jag göra också i botten. Så jag lyfter upp lite grann den vertexen. Så när jag går tillbaka till Lathe då får jag en liten bubbla som ligger där nere. Ja, det är ganska fint föremål nu. Den börjar likna någonting. Sen jag kan tänka mig att modifiera lite grann den vertexen för att jag inte är speciellt nöjd med linje. Då vill jag skapa lite mer objekt åt det här hållet. Den är mer intressant så jag har typ 2 tjocka ytor som ligger där. Eller kanske flytta vissa vertexar samtidigt. Jag kan markera dem och sen jag kan flytta ut dem för att skapa ännu tjockare föremål som ser så här ut. Så ni ser just nu på en gång hur tjockleken påverkar också utseende för glaset. Såklart, om man är inte nöjd då kan man modifiera den för att det är inte alltid man vill ha så tjocka föremål. Men jag tänkte bara visa att man kan jobba interaktivt med ett objekt. Dessutom om man vill, man kan också om man går till linje så man kan trycka på knappen visa slutresultat. Så medan man jobbar med en linje så modifieras objekt i realtid. Samtidigt framkallas objekt i Active Shade Mode så jag kan kontrollera på vilket sätt min modifierade linje påverkar slutobjekt. Så jag kan skapa objekt som passar mina önskemål. Så där. Då får jag just nu ganska fint föremål och den kan man fylla med vatten lite senare. Så att den tjockleken också, jag visar den lite grann med flit för att jag tänkte skapa objekt som gör att man ser de vackra förvrängningar i solid objekt. För den solida ytan, den solida objektet finns mellan de två linjer. Alltså jag pratar om den här tjockleken. Så då skapar man solid objekt på det sättet. Så ju närmare linjer ligger varandra desto tunnare objekt man har och desto mindre man ser av den fina egenskapen som följer med solid glas. Sen då vill man modifiera färger på objekt, då går man till transparency för att höja om transparency som ligger på 1 som motsvarar 100% av
min föremål. Om man klickar på den, då kan man modifiera färger. Just nu har jag ganska liten intensitet på färgerna, för den intensiteten ligger någonstans runt 15-20%. Så man kan jämföra de två rutor. Så om jag väljer till exempel annorlunda färg, så färgas också glaset. Vill jag ha lite mörkare färger, så jag drar upp intensiteten och då ser jag omgående förändring i glaset. Alltså man måste tänka på att det finns samspel mellan lampan, tjockleken på objekt, avståndet till kameran, som gör att man kan uppleva objekt på olika sätt. Men det som är ganska viktigt om man använder det Studio Max som visualiseringsverktyg, att egentligen man behöver inte framkalla den slutliga bilden. Så på en kundmöte när man presenterar ett produkt, man kan visa i realtid olika förslag till olika färgsättningar. Så att kunden kan välja på slutet den färg som till exempel tilltalar mest. Så att man är inte tvungen för att lämna häftig högupplöst bild. Så på det sättet kan man typ modifiera färger och sen hantera lampor och hantera utseende för objekt och modifiera den på olika sätt. Sen då, man kan också titta andra egenskaper i fysikal material. Så vill man skapa lite mörkare ytan som till exempel kan vara lite mer glänsig, då kan jag sätta på metallness. Som ni ser just nu, jag kan skapa en metallisk yta på objekt lite mer mörkare. Eller man kan också lägga coating. Coating betyder att på den ytan kan man lägga ytterligare sikt, någon slags lack som ligger på utsidan, ett putsat ytan som gör att den speglar ännu mer. Men den ligger ju som clear coat på 0, så om man drar den till 1, då ser jag att mina lampor speglas på mycket bättre sätt. Och dessutom man kan också applicera olika typer av färgsättningar som samspelar med objekt på olika sätt. Så att man kan skapa väldigt avancerad yta där färgerna blandas ihop, så att jag kan skapa väldigt intressant ytan. Sen då vill man att clear coat verkligen speglar med skarpa bilder. Då måste jag minska värdet på roughness. Den ligger på 0,12, så om jag minskar den till 0, då ser jag just nu objekt väldigt skarp. Så när jag zoomar in på objekt i perspektiv viewport, jag kommer lite närmare mitt föremål, så ser jag just nu otroligt fin belysning, och sen när man roterar den så ser man också samspel mellan olika ytor och lampor som ligger i min fotostudio, som gör att jag kan skapa väldigt intressant belysning på en yta beroende på hur vill jag visa min produkt. Det är ganska viktigt för att komponera bilden och det är inte så lätt att göra det, så man måste visa den som objekt som inte är platt. Så det är superviktigt hur ställer ni visningsvinkel i perspektiv viewport för att framkalla ganska snygg bild. Såklart man kan också modifiera den ytan, för att det går bra också att skapa andra typer av material. Så jag tänkte visa att jag kan hantera också standard surface istället använda fysikalisk material. Så jag väljer panorerar ju i material editor och väljer standard surface en gång till. Så jag vill skapa material som liknar gold. Så jag skriver just nu gold, eller guld. Så den första, jag kan lägga den på objekt. Så objektet är markerat, så jag lägger den på. Den kan vara vit just nu. Såklart den är vit. Så jag väljer base color till 1. Så det kan vara väldigt fin kryddvit färg på en yta. Och sen jag kan välja en färg. Så det finns samspel. Men det första jag drar upp metallness. Så om jag drar upp metallness till 1, så ser jag att min objekt liknar lite grann krama ytan. Och sen byter jag i base color färg. Så jag skickar den till den orangea sidan. Och då får jag gult liknande föremål. Sådär. Och sen klickar jag på OK. Så ni ser just nu man har skapat genom att titta på lampan.
Man ser också sån satinliknande ytan, och det beror på att man har i specular roughness på 0,2. Drar man den till 0, då ser man att den ytan är välpolerad just nu. Den är verkligen välpolerad. Och den fungerar som äkta spegel. Så den speglar också på baksidan. Det finns en svart bakgrund. Alltså bakom skärmen. Det finns svart bakgrund. Så ibland för att dölja den. Man måste dra upp lite grann speglar för att smeta lite grann bilden som finns på en yta. Så där. Så att man skapar väldigt fin satinyta som blandar ihop färgerna på en yta. Då får man otroligt snygg utseende för objekt. Nu skapade jag objekt som liknar lite grann satin guld. Men det är samma sak. Om man vill välja annorlunda, mer intressanta färger, så det är bara att gå till en färgpalett och leka lite grann med färgerna. För att där kan man uppnå otroligt snyggt resultat. Det är det som designer älskar, att man kan sitta och designa de objekt som motsvarar mina önskemål. Så ibland när man jobbar med 3D Studio Max, man får riktigt aha-upplevelse. Just nu objektet är icke transparent. Den visar mig bara en yta som ligger där. Och sen när man till exempel jobbar med vissa kunder, då kan man välja om man har ett palett med olika typer av material. Man kan växla mellan dem. Så jag kan växla antingen på det sättet, eller jag har samma form fast annorlunda textur som jag lägger på. Så ni ser hur påverkar textur till exempel utseende på ett objekt. De som designar och skapar bilder för reklamsyfte till exempel på ett föremål brukar också lägga vissa andra föremål på sidan om som är ganska kända för människor. Det kan vara någon slags föremål som man känner till. Det kan vara en mindre skål, det kan vara en frukt till exempel, det kan vara en sticksask som man lägger på sidan om. Så att man refererar objekt till en viss känd storlek, för att nu vet man inte hur stor objekt är på riktigt. För att man saknar sådana referenser. Men sådana saker kan man laborera med. Man väljer bara de föremål som man känner till och sen man kan lägga till och sen på något sätt designa ytterligare den slutliga bilden som man kan skicka till reklambyrå eller till mina kunder på direkten. Bra, då visade jag i dagens lektion hur skapar man bakgrundsskärm i 3D Studio Max med hjälp av en linje. Hur skapar man dubbla softboxar som belyser objekt? Hur justerar man exponeringar både på lampor och sen hur väljer man exponeringar med exposure control som är kopplat till fysikalisk kamera? Och sen hur skapar man olika typer av material, både med de material som följer med 3D Studio Max, alltså med Arnold. Och sen de som följer med 3D Studio Max, physical material. Där jag kan välja olika typer av olika material som är färdiga beroende på hur vill jag jobba med föremålet. Så jag kan byta de material på löpande band på en gång så att jag kan skapa väldigt snygga föremål som jag visade tidigare. Eller återgå till glasmaterial. Så att jag kan byta den på en gång och jag ser resultat direkt i Active Shade Mode. Såklart bilden är inte renderad till 100% för att datorn försöker städa upp bilden mitt ifrån. Så jag ser sådana mirror på bilden, men det finns en liten ruta som vandrar runt och försöker städa upp bilden. Sen när man är klar med alla inställningar, då växlar man i Render Setup från Active Shade Mode. Väljer man Production Rendering Mode, man väljer Arnold. Så jag stänger av nu den och sen väljer man högre upplösning på en bild. Så jag väljer just nu den standardupplösning på 1920x1080. Och det tar lite tid för att rendera den slutliga bilden. För att om man tittar på progress bar så det måste fylla hela rutan med grön färg. Så man kan uppskatta tiden om man tittar på uppskattningsklockan, men den visar ingenting just nu för att det är ganska tung beräkning för en dator. Och ni ser också sådana små rutor som försöker städa upp bilden. Så efter en stund bilden kan vara klar.
Och nu bilden är klar, så den bilden kan man spara. Så ni ser att det finns mycket snyggare bild. Det finns inga sådana konstiga prickar på en bild. Och den kan man spara om man vill save image. Då kan man spara den på en skrivbord eller man kan spara den också i egna mappar. Så jag kan välja namnet VAS. Och sen väljer jag formatet JPEG. Sen när man väljer Save, då dyker upp meddelandet att man kan välja komprimering. Det är komprimeringsverktyg som komprimerar bilden eftersom jag vill inte på något sätt kompromissa med kvaliteten. Så jag drog den till bästa kvalitet. Jag rör inte de två andra alternativ som normal, till exempel att göra den lite mjukare. Så jag kör just med bästa kvaliteten och klickar man på OK så bilden är sparad. Bra, tack för mig. Jag hoppas att ni hinner stor nöje med att designa egna produkter med egenskap Leif eller andra produkter och sen bygga upp en mini-studio, fotostudio för att framkalla sina egna produkter i 3D. Tack!